Hej yo YouTube! I dagens video så kör jag duo och visar svårt med Livran, men han dör direkt så jag kör solo. Jag tar 11 kills i landningen och spelar sjukt bra. Så gilla och kommentera så kör vi igång videon. Hur mår kungen? Jag mår bra. Hur mår du Elias? Jag skäller bara lite på Hampen, det måste man göra ibland. Så här, skojskälla lite. Skulle jag trilla ner och dör så hade han skällt på mig. Snackar du om 400 pers inne på min stream då? Kattish, hej yo, what up my dude? Tjena, kul att höra. Det var inte jag. Det är många här, Hampe. Ja, det var jag fick så här knappproblem, vet du. Med tangentbordet. Och jag landar ju imorgon bitti. Men sluta skjut mig! Varför är det ett vapen där ute? Hampe! Säg att han skjuter på dig! Jag hade tagit han direkt, Hampe. Du får ju alltså, Hampe, nu är du trött, alltså. Jag hade fått den direkt, Hampe. Jävla sjukt aim jag har alltså. Du fuskar ju. Är det nog fler ens? Ja. Eller hur, Ville? Tänker han, eller vad gör han? Han är i USA. Jag tog 10 pers i landningen. 10 pers stod jag i landningen. Den är sjuk. Här var ju någon. Vad hände med där ligger du. Hur ofta tar man 10 pers i landningen, Hampe? Tjena Theo, läget? Varje dag. Okej, sorry. Ashley. Men den där grabben hittade en typ en grå ar mitt ute i någon sån här sandhög. Golfbana. Jag behöver en chorre för att köra den så länge. Aimet satt i alla fall. 10 pers utan chorre eller SMG, det är den alltså. En till. Varför pushar han mig? Pucko. 11, pers i landning. Du kung, tack så mycket. Säg till Hampe att det heter bunker. Jag fattar nog inte vad du menar. Jag tror inte han fattar heller. Det heter bunker. Ja. Halloj, glöm inte att följa mig på Instagram. Vid 10 000 följare så kan jag posta länkar och swipe ups när jag går live. Ni är bäst. Många ska rifta därifrån. Du kungarnas kung, tack så mycket. TSMK08, what up my dude? 11 pers i landningen dock. Tack så mycket Real Vixen, tack så mycket. Hej Samjökaka. Anjovisen, hur mår du? Fyll år, grattis, hoppas få en jättefin födelsedag. Vinner du det här, okej? Vi ska försöka. Jag failar alltid, alltså då jag har jättebra starter så brukar jag alltid faila sen. Har du några barn i så fall? Nej, jag har inga barn. Hej
Edits! 7 månader, tack så mycket. Tobbe Brush. Där framme är de. Killrekord är 23. Vart är de? De springer vidare med kärringen. Tjena Adam Kingston, what up dude? Jag såg dem inte ens från början. Nej, jag har sett dem, det är en sån där jävel. Där är han, 2 stycken. Inte ens värt att fightas där om man har sniper. Men va? Varför drar de? Ge mig en sniper eller en rift eller någonting då. Den är inte ens god. Vad gör de? Jag har inga traps. Det hade varit dubbelkill där inne annars. Vad gör de? Bra de var. Tjena, jag mår bra Kingsterbrush. Hade de ingen granat till mig? Lever med en grå eller? Du sköt genom trappan. Ja, jag såg den när jag. Den andra stod i trappan när han la ut. Mycket bygg nu i alla fall. Jag har fått en 100%. Nice, Theo. Tjena, Zeno. Läget. Tjena, något läcka. Oh, den låter nice alltså. Jag bröt min högerhand. Inne till den och beva. Japp. Ja, jag har 30 kills ska jag. Det kommer komma, Emilio Buzz. Min tjej spelar Fortnite varje dag. Hon spelar Forre varje dag. Tja! Glöm inte att lägga till mig på Snapchat också. Ska du spela med station idag? Vad menar du? Kommer du till det och det är tanken, Split Six Dude? I vinter? Sommar, ja vinter. Det är hon som heter Gnelli, ja. Tobbe, Kalle och Guten ska ju sova här. På, när då? Va? På Deo, på Deo. Ja, ah, just det, du bor ju nära. Det här är det svåra, hitta folk. 10 pers i landning, sen hittar man inte en käft. Man skulle lägga till så här GPS, man ser närmsta spelaren. Ja. Eller bara temporärt, det är ett item som gör att man så typ... Jag spelar med henne, men jag brukar spela med henne utanför streamen. Vad sa du? Ja. Sen har jag jäkert ut. Det skulle vara asnice. Eller hur? Wow. Spännande. Du missar en grön och det gör ingenting. Grön och grå alltså. Hälsa Hampa att han är sämst. Vad heter du Kevster? Det vet jag inte. Jag vet att det låg en grön AR där, det gör ingenting om jag missar den. Alltså... Bara push up. Ja, men typ. Gå bara full mongo på dem. Går det bra? Ja, du kör sneaky. Är de ens kvar? Nice. Det var de. Vad är det värsta du vet alltså? Ingen aning.
Han hoppar ner, han hoppar ner. Eller? Jo. Vad gör han? Han springer. Om han är så död nu. Nice. Andra igång glaser. Nej, fy fan! Om ni har tittat så här långt så kommentera hur många ni har tagit som mest i landningen. Bra game dock, 15 kills.